Jag vet att vi har pratat om att göra digitala julkort. Men idag ska vi faktiskt göra en digital julfilm som liksom har estetiken, utseendet av ett julkort. Jag kommer att använda Premiere Pro, men du kan egentligen använda vilket videoverktyg som helst för det här. Och för ovanlighetens skull så kanske jag skulle rekommendera att du filmar på högkant istället för liggande. Det brukar jag aldrig rekommendera annars, så passa på att göra det nu när jag tycker att det är okej. Så för att göra det här så kommer du behöva ett videoredigeringsprogram. Videoredigeringsprogrammet måste inte vara så avancerat. I mitt fall så kommer jag behöva en green screen effekt. Det kallas Ultra Key i Premiere Pro. Så se till att det programmet du använder har det. Gratisprogram som Hitfilm Express ska kunna tillgodose de behoven. Vad har jag då som jag tänker stoppa in i det här julkortet? Jo, till att börja med så har jag ju min video som jag spelat in med mobilen på högkant. Jag har en liten slutfilm bara. Jag har en ljudfil. Jag har mitt lilla julkort som ska ligga liksom till grunden här. Och jag har 2 små julkortsbilder, jag får se vilken jag tar, som jag kommer använda för att liksom dölja mitt ansikte en kortis i början. Då kan vi gå till Premiere Pro, så tar vi, vanligtvis så har jag en mapp för ljud och en för bilder och en för, men nu har vi bara de här 6 filerna och vi behöver inget mer. Så då importerar jag dem bara här. Och det här julkortet är då till Sassa och Leon. Och Leon är min gudson. Så jag kommer börja med att dra min bakgrundsbild och släppa den här. Jag kommer vilja göra den lite större. Och jag kanske vill justera lite exakt hur den ligger. Sådär. Sen så vill jag gå hit till effekter. Och söka efter den som heter Ultra Key. Så man söker här uppe. Och så får man upp den här Ultra Key. Den drar man till sitt klipp. Så går man hit till Effects Controls. Och väljer den här pipetten. Trycker på den. Och trycker på sin lilla green screen. Nu ser jag att det blivit alldeles svart här. Jag flyttar upp den här. Går tillbaka till min mapp med alla grejerna i. Tar min video. Och lägger den under. Och då ser ni hur mitt ansikte syns. Jag ser att jag har lite dödtid här. Så den kommer jag trimma bort. Så, genom att dra. Och sen så ska vi minska storleken. Nu ska vi se, inte på kortet. Utan vi ska minska storleken på mitt ansikte lite. Men inte så mycket att sidorna syns. Så där ungefär. Och sen så kan vi bara dra ut här för att få se hela slutet. Här kan jag också se att jag har slutat och sen är det bara ljud. Så det tänker jag också bara trimma bort. Så nu har jag då mitt julkort där jag pratar. Där. Egentligen skulle jag kunna vara ganska klar så här, men jag känner mig inte riktigt redo. Utan jag ska också ha här i början så lämnade jag lite där det var svart. Och där tänkte jag att jag skulle lägga ett liksom fake-julkort i bakgrunden. Så jag kommer bara trimma ner den. Lägga den innan där. Och då ser ni här att mitt julkort kommer liksom initialt att se ut som ett julkort. Mer eller mindre i alla fall. Vilket gör att de kanske blir lite förvånade när mitt ansikte dyker upp någon sekund senare. Och jag kan dra ut lite på det här så länge som jag vill. Jag kan lägga på. Sen tar vi min ljudfil. Vill dra ner den. Jag har ju ett ljudspår här från min röst. Så jag drar den till den under. Så. Sen för att kunna göra roliga saker med den här. Så kommer jag dra det här spåret så att det blir större. Och sen så kommer jag markera det. För det jag kan göra då. Ska ni få se. Det är att jag trycker på den här lilla knappen här. Och så kan jag skapa olika punkter. Och utifrån de olika punkterna så kan jag höja och sänka volymen i olika delar. Och det vill jag kunna göra för att jag vill kunna påverka hur och när ljudet är högt och hur och när
ljudet är lågt. Så här ser vi till exempel, här kommer ljudet gå upp lite till. Och därför så tänker jag bara sänka det lite till. Sen här någonstans på slutet så tänker jag att ljudet ska gå upp igen. Och så ska vi komma till någon slags litet outro. Hörrni, nu är vi nästan klara. Det vi ska göra nu är att vi ska ta den här lilla slutfilmen. Dra den här till slutet. Den blev pytteliten i relation till storleken på min bild. Så jag drar upp den i storlek bara. En liten animation. Så kommer jag vill släppa här. Så jag kommer faktiskt använda ett kortkommando. Kontroll. Och då försvinner hela ljudet. Det tycker jag är smidigt. Kan jag dra lite så här. Men jag är osäker på om de är lika långa. Det är faktiskt väldigt irriterande när de inte är det. Och då tänker jag faktiskt bara gå hit och lägga till några till såna här prickar. För att till skillnad från när ni tittar på mina YouTube-videos så tror jag faktiskt att de kommer lyssna till slutet. Så jag låter musiken fejda ut här lite bara. Så, är ni redo att titta på hur det här blev? Och jag ska varna direkt här nu att det här blir suddigt när den spelar upp i vyn. Och det är bara för att den inte ska ta lika mycket kräm från min dator när jag redigerar. Så att det som ser suddigt ut nu, om ni tittar liksom så här på en sekundbild så ser ni att det är skarpt. Men ni kommer märka när jag spelar upp, för att det inte ska ta så mycket kräm, att det blir lite suddigt. Men så här ser det ut. Hallå där finaste Leon och Sassa. Jag vill bara önska er en fantastiskt god jul och ett gott nytt år. Jag vet att det här har varit ett kaosigt och knasigt år. Och vi har inte sett så mycket. Men jag vill att ni ska veta att jag saknar er. Och att jag ser fram emot att träffa er snart igen. Må 2021 bli ett bra år för oss alla. Jag älskar er. Kram. Så där, det var väl inte helt tokigt. Nu om det är någonting jag inte är nöjd med, som placeringen av mig själv i någon av ramarna här, så kan jag gå in och justera det. Jag kan också kanske säga att jag tycker ljudet blev lite väl lågt när vi sänkte ner det. Lite mer skulle jag vilja att det hördes. Då kan jag gå runt och justera lite här och så kan jag lyssna igen på hur det blev. Ett nytt år, jag vet att det här har varit ett kaosigt och knasigt. Sådär. Det sista jag kommer göra nu är bara lägga en liten snabb effekt på min röst. Jag kommer gå hit upp till audio. Och här kan jag bara gå till edit och sen har de dialog och så har de förinställningar. Och jag brukar använda antingen den här Clean Up Noisy Dialog eller Balanced Female Voice. Någon av dem brukar göra tricket. Vi börjar med den och så bara lyssnar vi lite för att se hur det blev. Så hör ni om det blir någon skillnad, ni som har hört det här en gång förut. Hallå där finaste Leon och Sassa. Jag vill bara Hör ni vad mycket klarare det där blev? Vi kan också testa den här Clean Up Noisy Dialog. Så trycker vi på Clarity, Subtle Boost Female och Enhance Speech. Där. Så får vi läsa till. Så där finaste Leon och Sassa. Jag vill bara önska jag tror jag behåller den. Den känns liksom minst burkig och väldigt mjuk. Nu när jag är nöjd med allt det här så vill jag naturligtvis spara innan jag gör någonting annat. Sen går jag till fil. Exportera. Media. Jag döper min fil. Och lägger den där jag vill ha den. Där är julkort till Sassa och Leon. Och då trycker vi spara. Och sen kan jag välja export eller Q. Jag tänker välja Q. För då får jag upp den här. Adobe Media Encoder. Och sen exportera den här. Och den största fördelen med det här är att nu kan jag fortfarande använda Premiere Pro. Om jag vill göra ett nytt julkort. Eller en ny film. Eller bara redigera den här filmen ni ser nu. Så att jag kan lägga upp den på YouTube i tid. Den ska ju hinna textas och också texterna ska översättas till engelska. Så det är lite jobb innan den kan bli klar. Yes! Det var en digital julkortsfilm som du kan skicka till folk. Det är lite längre, du kan lägga in liksom en video där du pratar, personlig hälsning från familjen. Men du får den här julkortslooken som är mysig och trevlig i dessa tider. Jag hoppas att du har tyckt om den här serien.
Alla de här tipsen kan du naturligtvis använda för att göra andra sorts kort. Så födelsedagskort, påskkort, midsommarkort, jag tycker om dig bara i allmänhet kort, krya på dig kort, vad skjutsingen som helst. Principen funkar i alla fall. Det är bara att den här gången så gjorde vi julkort. Men verktygen låter dig naturligtvis skapa vilka kort du vill. Och om du inte firar jul utan du firar en annan högtid så kan du göra kort för de högtiderna istället. Det är bara att jag råkar vara född i en kristen tradition som firar jul, så det är det jag gör kort för. Men alla högtider är lika mycket värda och lika viktiga att fira. Så vad du än firar så önskar jag dig en glad helgdag, en glad höst-vinterperiod och ett gott nytt år.